hej! Nu har vi kommit in i stjärnlogen på Cabaret Lorensberg. Och här har vi faktiskt nästa gästartist, eller ja, nästa. Jag står här, i Leopard. Ingen mindre än Stefan Odelberg. Hej Stefan! Hej! Hej! Nu står jag precis här, vi ska ja, upp. Jag är nykissad. Ja. Hej, välkommen. Kul. Nu är du ren. Ja, ren och fin. Mysigt. Jo, nu är du här igen. Ja, det stämmer. För du började här på Cabaret Lorensberg. Ja. Hur länge var du här? 5 år var jag här. Från 96 till 2001. Och ja, så du började din karriär här, ja, och sen så gick det ut för och nu är jag tillbaka. Vad härligt. Ja. Och ja, jag vet inte om han har missuppfattat det här med rakt ner här till dem här, men hej, det var det. Vem är det? Det är Håkan. Det är min sidekick som heter på fint engelska. Men vi gör allting tillsammans. Han leder mig minsta vink. Okej. Och så nu har jag sagt till att han ska raka sig. Han hade hår som Joey Tempest innan. Ja, och nu blir det inte någon mer Europe. Heter nej, precis. Och vi ser dig här nu en bra stund. Ja, nu kommer jag vara här till den 2 april. Ja, så att passa på, gå hit. Missa inte Stefan Odelberg show med Håkan i Cabaret Lorensberg, en sanslös varieté. Ja, precis. Och det blir, vi ska bara säga lite mer grejer. Ja. Jag känner Stefan Odelberg. Lugna ner dig lite. Ja, kom hit. Ni kommer få se kärlek, magi och skit. Sluta upp på den jävla körnet. Jag har rakat mig på den här sidan. Okej. Tillåt mig att få presentera Stefan Odell. Stefan Odell! Tack så hemskt mycket! Tack nu!